Vad ska vi prova då? Jajamän. Nej, fan, det var mjukt. Men du, sitt kvar. Det är dyrt att hålla på och köpa batterier till alla bilar. Men det här går väl lika bra. Det är svängradion. Ja. Vilken vagn. Den är stor ratt och behövs ingen servo heller. Nu ska vi köra lite gupp här så vi känna liksom på fjädringskomforten. Fan, det finns inga gupp som känns ens. Finkläder. Jo, det gäller att klä upp så man vet aldrig vem som kommer. Hej Björn. Ja, hej. Alltså du är ute och åk. Ja, det är jag. Vad gör du för någonting? Ja, jag gör det jag ska ha gjort i sommar. Men då blev ingenting. Det var bara en massa panttillverkning hela sommaren. Vi har ju lovat att jag ska komma förbi och vi ska åka lite grejer. Ja, Om vi hinner med det innan det blir kolsvart här, men det är en annan femma. jag har ju lyse på bilarna. Så det är ju, då går det bra ändå. Roligt att få se Forden då. För Mm. den har vi ju bara sett i ladan och där var det kolsvart. Ja, nu är den ju, jag har ju använt den så han är ju lite skitig men det gör väl ingenting. Han är ju brun så det syns ju inte så mycket. Nej, alltså hittar du en sån här hela Hansen inredning till mig, alltså jag köper den direkt. Ja. Det kan ju hända att jag behöver en reserv. Ja. Nej, nu går det att ordna. Men chansen är väl inte överväldigande att jag hittar en. Du förresten, har du fått tillbaka vardagsrummet? För du hade Ja. lite delar där inne. Yes, nu är huset tomt på bildelar. Nu har jag inga Ford-grejer kvar nästan. Var det någon som har kommit och handlat? Ja, de har emigrerat till Norge. Va? Ja. Jo, men du vet, norrmän de är lite smartare än svenskar. Svenskar de vill ju bara hålla på med Volvo och sånt där. Så det kom en trevlig ung pojke och köpte, ja det var nog fan 95% av grejerna. Jag har lite avgassystem kvar och några Fiesta-skärmar och någon stötfångare till någon eskort. Det är liksom allt. Resten är borta. Så det var ju oväntat och skönt. Ja, men då kan du ju nyttja vardagsrummet och köket. Ja, jo, jag har inte hunnit vänja om än så att men det blir väl snart. Ja, just det, den här var ju färdig också ja. Ja, det är bara en liten detalj kvar. Jag måste besikta den. Men ja, vi kan ju köra den lite inomskärs här i alla fall. Man måste ju få provköra grejerna va. Men varför har du inte besiktat den då? Ja, det är väl lite samma som det här andra som jag påbörjade i sommar. Jag är ju inte så jävla snabb alla gånger. Så ville man väl prova ut den lite. Så var det några små grejer jag hade kvar också som jag har gjort några innerskärmar i plast och lite sånt där fix. Ja, nu ska det bara, nej det är reflexer bak, sen ska det bara vara att åka in med den. Jag får se, det blir till nästa år kanske. Jag kan provköra den lite till först, nöta in bromsar och sånt. När jag köpte den då var ju karossen lyft från ramen, så han var ju helt isärplockad. Ja, jag har väl inte gjort så mycket, jag har väl mest skruvat ihop den och så lackade jag ju skärmarna och fronten och ja, gick igenom motorn och satte dit ny koppling och lite sånt där pill. Satte in någon speldosa och
dragkrok gjorde jag till. Och då var jag tvungen att få dit några backspeglar. Så ja, lite sånt där. En bakskärm var ju slipad ren och så hade den såg ut som han hade legat ute, så han var ju jättebrun. Den fick jag ju blästra av. Och en bakskärm, det var ju en ny, alltså en nosskärm. Så den var ju tvungen att måla. Så. Och framskärmar, jag fick med 12 skärmar med bilen totalt, och då tog jag de 2 som var bäst. En var vit och en var svart, och det hade väl sett lite sådär ut. Så då gatt jag ju måla på dem. Och så fronten hade de ju börjat, där hade de ju lackat. Alltså, det här. De hade ju börjat och skulle bygga någonting av den någon gång, så den var ju lackad blå metallic, så den var jag ju tvungen att måla på. Jag tycker att den, alltså, det smälter ihop rätt bra ändå. Den är lite skitig, men när man tvättar den då är den lite blankare. Och då ser det rätt okej ut på en 10-12 meter. Så kan man ju köra den på grusväg. Det hade ju gått att lacka hela bilen, men vad fan. Ja, då hade det ju inte gått att ha den där fula inredningen. Och så allt krom hade man ju fått byta ut, och alla glasrutor och allt gummi. Och jag hade inte blivit något bättre. Det hade bara blivit sämre egentligen, för då törs man ju inte använda. Nu kan man ju lägga upp en bredsladd på en grusväg om man känner för det. Det går ju inte då. Hon här är klara. Ja just det var den du lagade rosten på, ja. Ja visst, och kylarslangen. Jäklar vad de lyckas med färgen. Och jag beställde på färgnumret bara, ingen sån där att de höll på att fota av den och så, för det tycker jag inte brukar vara så. Jag har inte sett det funka så många gånger. Jag tyckte inte det brukar bli så bra. Men du ser ju, jag ser inte skillnaden alltså. För hela framskärmen är ju lackad om du tänker den mot huven. Jag vet inte, jag tycker inte man ser det. Och samma sak, han är ju lackad upp till, alltså väck under handtagen, och jag ser den då inte. Jag vart nog klar i, jag tror jag besiktade den i mars eller något sånt. Så jag har nog kört ett par 100 mil i sommar. Jag hade ju tänkt att sälja den, men som sagt, jag är ju inte så jäkla snabb alla gånger. Så jag får väl se om jag får ut en annons innan vintern kommer, annars får man väl ställa upp den och prova till sommaren. Det är ju samma med den här, det är bättre än någon riktig entusiast har än att jag ska sitta och nöta på en till och från jobbet bara. Har du fixat eskort? Va? Ja, jo. Och den där får nog stå till sig innan jag gör någonting åt den. Tror jag. Men den andra fick du sälja ju. Ja, det vart ju jättebra. Det fick ju bli en entusiastbil i Härnösand. Det vart, ja gud vad bra det var. För alltså den var liksom för bra för att för att använda som jag gjorde. Sitta och åka så där till och från jobbet. Bara, jag hoppas han är nöjd med. För nu blir ju den där kvar. Annars hade jag väl nött ut han. Fast han hade ju bara gått 11 eller något, så det var väl 50 000 mil kvar på ungefär. Ska jag tro. Det är väl det minsta man kan få ut av en sån där kvalitetskärra. Och GL. Det var en GL, 4-dörrars. Hudbeige. Jaha, vad säger vi? Vi provar. Mm. Ja, originalmotorn följde ju med, men han stod ju som ett stativ. Så att, det är ju original 100 hästar. Det kommer du känna. Det här är inget lite att åka med, det är inte. Jag har ju varit ute och kört han lite grann i sommar, och alltså jag gillar han ju, han är ju helt okej, men då känner man att det är gammal bil. 50-talare är ju okej, men det här är gammalt. Kan du? Aha. Det är som en orm på vägen. Nej då. Det, hur bra som helst. Jag hade ju någon idé om att jag skulle ta ner till Rättvik, men om sanningen ska fram, det fanns inga besiktningstider. Alltså jag kom ju på det för sent. Jag var ju för sen att boka. Så det blev inte. Kanske nästa år.
Dra husvagn, men här är 45 mil. Jag tycker inte det är så farligt. Man vän sig ju. Sen behöver man inte ha så jäkla bråttom jämt. Jävla bromsarna funkar. Oh! Ja, känner du G-kraften? Nu du. Nu går du undan. Jag tror vi är uppe i 70 redan. Men jag vill ju åka lite konsul också. Vet du. Konsulen. Ja. När du får igång den. Det är lite mjukt batteri, men vi provar väl. Annars är det bara rulla igång. Det är det som är fördelen att bo i ett gammhus. Då byggde de huset på en höjd. Då får man inget vatten i källaren eller. Ja, ska vi prova då? Jajamän. Nej fan, det var mjukt. Men du, sitt kvar. Det är dyrt att hålla på och köpa batterier till alla bilar. Men det här går väl lika bra. Det är bra det för generatorn jobbar lite. Fläktremmen med. Ja. Och vad ska han klara sig undan för? Nu ska vi köra lite gupp här så vi får känna liksom på fjädringskomforten. Fan, det finns inga gupp som känns ens. Ja, det är väl en CX som är bättre. Men sen är väl den här på andra plats. Oomstridd. Jag har kört den en hel del. Jag har nog fanken. Ja, det har nog blivit en par hundra mil in här då. Det tror jag. Det var den här då, den nya instrumentbräda? Eller? Ja, precis. Jag fick ju tag på en som var jäkligt fin. Det är ju äkta. Det är ju liksom träfaner på. Så det var ju, du säger, den blev jävligt bränd och ful, men den här var ju riktigt bra. Någon gång under nästa år kanske man byter. Man kanske har tid då. Är det svängradion? Ja. Vilken vagn. Den är stor ratt och behövs ingen servo heller. Nu måste vi åka tillbaks för man ska inte liksom gå ut och nöjesåka och slita på klimatet i onödan. Utan det är därför man åker sån här gammal bil. Det är ju liksom återbruk. Vad fan har jag med växlingen idag? Återbruk, det är ju för att man är rädd om moder jord. Det är ju bara det att inte alla som förstår det. Var det gömt här under då? Ja, det var ju något fynd man gjorde igen. Det är bra att ha. Och så har man inte orkat köra inne. Nej, det gav. Då var det väl ändå att det skulle blåsa. Sidventils 8. Ja, 2. Eller 1,5. Men här var ju, tycker jag var häftigt. Här. Original Ford bytesmotor, Malte Månsson. Så skylten där. Så den här är ju renoverad. När vet jag inte, men han är ju renoverad. Och vad är det andra för någonting då? Ja, det är ju en ny blockare. Vad fan är det? Jo, 239 va? 54. Men det här då, kolla här, det här var lite lustigt. Det är också en utbytesmotor renoverad.
Du ser ju, den här är ju också renoverad någon gång. Det är nog inte så nyligt, men den är ju renoverad. Ja. Nej, köpte en till 46 Ford, fast en pickup. Men den vet jag fan, jag tror inte vi kan kolla på den, den är så jäkla inbyggd. Då fattas motor och växellåda och diverse. Så när det här dök upp liksom i stan, ja, de höll på att tömma ett ställe och då dök det här upp, då gatt jag ju köpa den. För det kan ju gå att göra någonting av det. Om inte annat så har du liksom ett ämne, alltså när du sätter ihop den, bara någonting att stoppa i så du ser hur det ska vara allting. Om det nu blir någon gång. Du ska ju bli 150 år. Ja. Enligt småpojkarna på jobbet, där är jag ju det redan. Jag känner igen det. Ja. Ja. Men samtidigt, ju mer komplett han är, ju lättare blir det för dödsbo att sälja han den dagen då. Nej, jag tror vi lägger över igen. Jag kommer inte att köra in dem idag heller. Vad är det här för någonting då? Jo, ja, det är ju min F250. Den har jag ju haft jättelänge. Men jag tyckte han började bli som anfrätt så att jag skulle göra ett snabbjobb. Men vad blev av det då, tror du? Hade jag inte varit så jäkla slös hade jag varit klar. Jag skulle byta motor och laga framskärmarna och så bättringsmåla lite. Du ser ju hur det gick med det. Ja, men när man lyfte ur motorn och så ja, men det var som rostigt och såg. Oj, jäklar. Rostigt och såg lite tråkigt ut och då hade jag ju köpt en liten blaster så jag var ju tvungen att prova den. Ja, jag har ju lite grann kvar än, men bak på ramen. Så det vart lite mer än jag hade tänkt. Torpedväggen med. Ja, men det är som fan. Egentligen ska man ju hänga över, alltså som maskera in när man blästrar, det vet jag ju, men man är ju slö, ja, då tänker man att ja, men det går nog bra. Och så sen far man och sölar, men det är jävla blästern överallt. Så att det är ju samma när jag tagit ramen under, jag har ju söla på golvet, så jag har ju fått ta hela golvet under. Men ja, det blir väl bra kanske till slut. Du ser här, nu har jag ju blästrat och alltså nu har det ju som återrosta. Men om du känner här, alltså ytan som blir mot för det här jävla cornflakes. Det blir ju för jävligt gulligt alltså. Och när ska du göra det här då, har du tänkt? Ja, jag får se om jag hinner ikväll. Annars får jag fortsätta imorgon. Du ser, han står ju för jävligt bra till. Precis i takraset och precis mitt på gården för snöröjning. Så att nej, den här, jag måste ha den på hjul och körbar innan snön. Så att jag får dra ner på panttillverkningen och kanske jobba på lite med den här istället. Och nu blir det här så alltså man är ju, den här har jag ju använt året runt. Det är ju en superbra vinterbil, eller en superbra bil överhuvudtaget. Men nu håller man på jävlas och gör ordningen. Ja, då blir den för fin för att åka på vintern. Fast det är då man egentligen ska åka på vintern. För då kommer man ju hålla ändå. Men man är ju, ja, prioriteringar. Du får väl se om du kommer från någon fler gång. Då är jag nog färdig, kanske. Men jag inte kommer på någon annan briljant idé och börja med något annat. Oj! Det är någon som inte har städat här. Vad var det här då? Vadå, flaket? Ja. Ja, jo men det är ju till den här världens bästa bil som står utanför. Det är lite små piller kvar på den, men det är rätt bra. Alltså det var jävligt riktigt. Alltså de har ju använt bilen. Han är ju
svinigt bucklig i hjulhusen. Jag har bankat ut det där hyfsat, men det där är ju... Och upp på flakkanterna var han ju... Ja, jag vet inte fanken vad de har gjort. De har ju använt han alltså. Men noll rost. Alltså jag lyfte bort det med traktorn och så bar jag ner och skulle tänkte tvätta av under. För att se hur mycket jag var tvungen att laga. Och fan, det är ju inte ens ytrost under den. Alltså helt makalöst. Sen är den ju ganska rak och fin på sidorna så att man får jobba lite med de här överkanterna. Och så sen har jag en ny baklem. Det är ju sån här tunn, ja, Taiwan eller Kina eller någonting. Men den var så himla dålig, originallämmen, den gick, alltså den var ingen rostig alls men den var svinbucklig, det gick inte att rädda. Och du ser ju här. Och så här var ju flakkanterna delvis så. Så att det, den här var inte så mycket att jobba med tycker jag. Han är, hela luckan är rund så här så att vi hänger upp honom någonstans som ett monument. Hela fronten är ju klar. Alltså torpeden och framåt är ju lackat och färdigt. Så har jag en renoverad dieselpump och spridare och ska byta till en annan motor, likadan motor men som har gått. Alltså motorn som sitter i går jättebra men den har gått mycket. Och den ska byta till, alltså den har inte ens gått 20 000 mil. Så att. Och så är den ju blästrad och grundad från torpeden. Så torpeden och framåt är ju nästan klar. Ja, han är ju nästan färdig bil. Nu när man ser på det på det viset så är det ju inte allting kvar. Jag vill inte hålla med om nästan färdig men det är en bra bit på vägen i alla fall. Ja, och man måste någonstans försöka. Man måste lura sig själv ibland för att orka fortsätta. Det är som det är. Men kolla, jag fick tag på en till. Har du fått tag på en till? Ja, en till. Bara en. Så det fattas ju. 6. Jag minns 6 stycken. Det är minst 10 jag vill ha. Det är ju, eller ja, 10, det är ju bara delmål egentligen. Så att, Nu ska jag säga att nu ser det ut som din kompis John. När du har hörlurarna. Jaha, ja men du. Han hälsar förresten. Ja men vad trevligt. Hälsa tillbaks. Jag skickade faktiskt något meddelande till honom för ett litet tag sedan. Mm. Lilla skurken där. Ja, ni hade väldigt roligt på Elmia. Ja, mycket. Mycket. I alla fall jag. Jag hoppas han Ja, han med. Ja. Vad har hänt här inne då? Inte någonting. Men du har ju en dörr på den. Jo, jag har fått alldeles nyligt här fick jag tag på dörrar utav en god vän. Och så en baklucka. Så nu är den ju komplett. Karossen är ju helt komplett. Så jag vet inte fan vad jag ska skylla på nu. Att jag inte sätter igång. Ja, vi kan ju skylla på den här pickupen så länge. Men den är ju snart klar. Ja, men jag kommer ju tillbaka i vinter vet du. Jag har ju vägarna förbi som sagt. Jo jag har ju märkt det. Mm. Så då får vi ta och titta då på om du har fått ihop pickupen. Sen har du lite andra grejer i garaget också vi ska titta på. Mm. Ja. Jo men det blir väl bra. Mm. Får vi säga på återseende då Björn. Ja. Då kan jag gå och jobba nu då. Ja då. Ja men det är bra. Ja. Vi hörs. Ja, hej.